Foto Kenta Jönsson, BILDBIROCKEI 20 mars 2018 klockan 9.56. Det blev endast 2 mål och 10 assist på 52 matcher för Andreas Falk. Nu väljer Luleå Hockey att gå skilda vägar med 35-åringen. Jag har full förståelse för beslutet, säger Andreas Falk till NSD. Det tog stopp direkt i slutspelet för Luleå Hockey. Efter en sjunde plats i grundserien blev det respass mot Tabellkön Brynäs i åttondelsfinalen. Nu väljer klubben att gå skilda vägar med veteranen till lika centern Andreas Falk. Efter en mindre lyckad säsong noterades den defensive centern för minus 9 i plus minus statistiken, vilket nu fått sportcheferna Stefan Nilsson och Ulf Engman att gå vidare med andra alternativ. Det här är en av de sämre säsongerna jag har haft. Och för mig som inte brukar göra särskilt mycket poäng, utan främst är en defensiv center, är plus minus statistiken, minus 9, ingen rolig läsning. Det är som att en poänggörare skulle göra 0 poäng en säsong, säger Falk till NSD. På 52 matcher svarade Falk för 2 mål och 10 assist. Hockeymania med Sportbladet, hela vårens slutspel, kval, nyheter, silly. Här hittar du guiderna till SM-slutspelet, herrar SM-slutspelet, damer, kvalet till SHL, kvalet till Hockeyallsvenskan. Här läser du alla artiklar om ishockey, SHL-lagen, lagen i Hockeyallsvenskan, lagen i SDHL. Här läser du alla artiklar om varje SHL-lag, Brynäs, Djurgården, Frölunda, Färjestad, HV71. Karlskrona, Linköping, Luleå, Malmö, Mora, Rögle, Skellefteå och Växjö, Örebro. Här läser du alla artiklar om varje lag i Hockeyallsvenskan, AIK, Almtuna, Björklöven, Karlskoga, Leksand, Modo, Oskarshamn, Panten, Södertälje, Tingsryd, Timrå, Troja, Ljungby, Vita Hästen, Västervik. 20 mars 2018 klockan 9.56.